Hej på alla godisälskare ute. Idag hade jag tänkt testa KitKat Chunky Peanut Butter ifrån Nestlé. Jag älskar KitKat. Jag älskar KitKat Chunky. Så jag tror att KitKat Peanut Butter kommer vara riktigt lyckad. Jag älskar ju som sagt jordnötssmör. Speciellt jordnötssmör och choklad. Så att den här tror jag väldigt mycket på. Det är då en bar på 42 gram. Den känns ganska tung. Fylld med jordnötssmör hoppas jag. Det är väl lika bra att hugga in och smaka på den här fantastiska skapelsen. Så här ser den ut. KitKat. Vi bryter oss och smakar. Oh, besvikelse. Inte så mycket jordnötssmör. Mest rån typ. Lite jordnötssmör i toppen där. Besvikelse. Jag tror det skulle vara fylld med jordnötssmör. Nåväl, vi testar. Det luktar i alla fall väldigt mycket jordnötssmör. Det är ett positivt tecken. Vi testar. Den såg ganska mesig ut, men mycket jordnötssmör smak, tycker jag. Väldigt, väldigt mycket jordnötssmör smak och chokladsmak. Mjölkchoklad. Ja, rånen dock är jag inte helt säker på. Det är ju som rån eller kex här i. De smakar lite kartong, rent ut sagt. Jag vet inte, det får någon konstig eftersmak. Rånen ger en konstig eftersmak helt enkelt. Men det är väl lite besvikelse. För att annars tycker jag chokladen och jordnötssmöret är väldigt gott. Och en väldigt fin kombination. Men den var god. Jag är inte helt säker på den i rånen. Men den har någon lite konstig eftersmak. Men annars tycker jag den är väldigt krämig. Väldigt god. Chokladen och jordnötssmöret blir väldigt krämigt och gott. Och bara smälter i munnen. Helt fantastiskt. Och rånen ger ju en viss crisp som är fin. Men... ja, men jag tycker den här var faktiskt god. Väldigt god. Fantastisk smak på chokladen och jordnötssmöret. Väldigt fint tillsammans och väldigt krämig och gott. Betyg då? Ja, den har någon lite konstig eftersmak. Det är någonting lite... alltså det är en äcklig eftersmak. Men det är någonting som ligger liksom i bakgrunden och... och kommer sen på slutet. Lite besvikelse. Men... svårt. Vad ska jag ge den för betyg? Jag ger den en väldigt stark trea. Den är inte fulländad på grund av den här konstiga eftersmaken som kommer. Jag vet inte vad det är. Om det är rånen eller om det är jordnötssmöret som har någon konstig eftersmak. Men det är väldigt god som sagt. Och jag tycker den är värd att köpa utan tvekan. KitKat Chunky Peanut Butter alltså. Väldigt god. 3 av 5 helt enkelt. Det var allt jag för den här gången. Och tills vi ses nästa gång. Stay sweet.